Uppgiften går ut på att man ska hitta vad bokstäverna A, B och C betyder. Och A kan jag beräkna därför att jag vet lånebeloppet och jag vet vilken räntesats man har. Så jag börjar med att räkna ut 82 000 multiplicerat med 0,043. Och då får jag det till 3 526 kronor. Så i den här rutan där A står, så det betyder vi kan skriva här vad A, B och C ska stå för. Så får jag 3 526 kronor för A. Den där. Och jag skriver lite försiktigt här. 3 526 kronor. Sedan vet jag det att årsräntan för det här lånet plus årsräntan för det där lånet ska bli tillsammans 7 686. Så då kan jag räkna ut hur mycket C blir genom att ta den totala summan minus årsräntan för det här lånet. Så jag tar 7 686 minus 3 526. Och då får jag det till 4 160 kronor. Så i C så ska det stå 4 160 kronor. Skriver jag det lite försiktigt här, 4 160 kronor. Och B då, vet jag vilken räntesats jag ska betala? Eller vilken räntesats lånet har och jag vet hur många kronor jag ska betala? Så kan jag bestämma hur stort lånebelopp jag har. Genom att ta det här lånebeloppet och multiplicera med 0,0325 så ska det bli 4 160. Jag dividerar båda sidor med räntesatsen. Kommer den och den att ta ut varandra och lånebeloppet är lika med 4 160 dividerat med 0,0325. Och det blir då 128 000 kronor. Så där ska det stå 128 000 och B är då 128 000 kronor. Och då har jag löst vad A, B och C är.